Okay, den nästa i er bok är sidan 108, så ser ni tabeller och diagram. Jag kan inte göra den i denna andra som jag brukar göra, därför att det är jättemycket att skriva. Men om ni tittar här nu, eller kanske, vi kan göra det, kanske. Vi säger så här. Jag kan ta ut den här, ta fram den, så att ni kan. Precis. Okej, där, som vi har nu, så att jag kan skriva. Tabeller och diagram. Tidtabell i boken, i busstidtabell, ni är vana att använda, va? Eller tittar ni bara på appen? När ni åker buss. Busstidtabell. Ni är vana att titta? Aha, vet ni inte ens det. Så ni använder bara mobiltelefonen och sen skriva var ni ska. Okej, det fattar jag. Men tabeller använder man för att skriva saker och ting så att man kan se till exempel hur många som läser matte 1A, hur många som läser matte 1B, matte B, hur många som läser C och så, hur många som läser D. Alla fattar? Tabeller. Tabell. Jag vet inte om det är tabell. Vad är det på arabiska? Sån, tabell. Jag kan göra så här. Så att ni ser. Jag kan skriva så här. Kurs skriver jag där. Och sen skriver jag här antal elever. Så till exempel A, B, C, D. Så. I A är det flest elever. Så säger vi 17. Och sen i B. Vad blir det? Vi säger att det är 10, i C är mindre 6, i D är bara 3. Alla fattar? Ja. Då pratar jag om tabeller just nu. Ja, precis. Jadual är det. Jadual. Tabeller. Jag tror det är bayani faktiskt. Det här är jadual. Det här är bayani. Okej, okay. Vi pratar om tabeller just nu. Tabeller har hela tiden den här. Huvudraden. Och sen vi har kolumner. Det här är kolumner. Och det här är rader. Alla fattar. Och det är lättare att se. Istället om jag berättar att det finns 17 elever som läser kurs A, det finns 10 elever som läser B. Det är jättesvårt att läsa. Fattar ni? Men för att göra det ännu lättare för att se, då skriver man i tabellform. Då blir det lättare att läsa. Eller skriver man i i diagram heter det. Och en diagram som det ser ut så här nu, ser ni att det finns veckodag och det finns temperatur. Och den här typen av diagram heter linjediagram. Och linjediagram använder man när man ser hur utvecklingen, om man ser till exempel temperatur från måndag till söndag, hur utvecklingen, hur ändrar
temperatura, till exempel. Då använder man linjediagram. Men om man vill bara jämföra olika, till exempel olika nöjesparker här. Vi har olika nöjesparker. Så kan man jämföra dem genom att använda en stapeldiagram. Okej? Okay? Och då till exempel, jag kan fråga er nu. Vilken dag som har den högsta temperaturen? Jag pratar om den här diagrammen. Vilken dag som har högsta temperaturen? Det är tisdag. Hur många grader är det? Sju grader. Jättebra. Vilken dag är den lägsta temperaturen? Det är söndag. Hur många grader är det? En grad bara. Precis. Och om jag ska fråga här nu om den här. Hur många elever som läser matematik på grundvux? Hur många elever som läser matematik på grundvux? Nej, det är den som läser B bara. Är det 43? Ja, där är det 3 också. Är det inte 36 då? 36 är det. Så 36 elever läser grundvux. Hur många som läser D-nivå? 3 som läser D-nivå. Okej, vi ska titta på exempel som finns i boken. Där. Okej. Det här är en tidtabell för en buss på sträckan Örebro till Västerås. Okej. Hur lång tid tar det för bussen att köra från Arboga till Köping? Så ni ska titta på Arboga till Köping. Så från 16.00 är det 30 minuter. Jättebra. Det är jätteviktigt att läsa tidtabeller därför att så att inte missa bussen. Även om du kör bil, kanske någon gång du måste åka buss ändå. Okej? Fattar ni nu hur den funkar? Vad bra. Vi tittar på den nästa här. Vilken temperatur klockan 9? Klockan 9. Det är 10 grader. Jättebra. Med hur många grader sjönk temperaturen från 12 till 18? Från klockan 12 till 18. Hur många grader sjönk den? Varför det? Från 15,5 till? Nej, från 15 till 11. Eller hur? Det är ju 15 och det här är ju 11. Så det är 4 grader Celsius. Så, enligt vår planering ändå, för idag, därför att min nästa lektion, de väntar nu, så jag måste avsluta. Det är ju tabeller, sidan 108 till 114, uppgifter 103 till 117. Okej? Okay? Så ni har hela helgen på er, och måndag, och sen på tisdag så går vi igenom många frågor igen och ett nytt område. Okej. Okay. Trevlig helg allihopa. Hej då!